Hallå allesammans, Swedish Gaming här och ni är varmt välkomna till den här videon som inte är så lång och det beror på att det är den här videon jag visar vilka alternativ ni har att välja emellan vilket lag jag ska vara. Jag är ganska säker på vilket jag vill vara och jag hoppas att ni också kommer att välja det laget. För det är så att det laget jag tycker är intressantast och det är laget jag liksom tycker om mest att köra med. Det blir roligt för er att kolla då eftersom att ja, alltså jag satsar min på det så vidare. Och med att satsa på men menar jag då liksom typ när jag åker dit till typ en match och när jag kommer till staden där vi kommer vara och det kommer vara mycket mer intressantare och jag kommer verkligen satsa på detta så att jag hoppas verkligen att du följer med på den här och väljer ett riktigt roligt lag som vi kommer köra flera säsonger med. Det får vi inte glömma bort. Så det första alternativet, laget spelar i Serie A. Atalanta, budget på 6 miljoner euro. Jag tänker inte gå in på vad det är svenska kronor för det tar vi på karriärläget. Alltså, det här är ett riktigt bra lag. De har tre spelare över overall 80. Så att jag är lite tveksam om vi ska ha ett sånt här bra lag för att nej, jag tänker mig mer ett lite sämre lag. Så att, kanske detta, men vi får se. Om ni tycker om detta laget så får ni gärna skriva det, men ja, detta tänker vi inte jag med som högsta prioritering. Sen har vi Pescara i Serie B och har också en budget på 6 miljoner euro. Ja, de har ett helt okej lag, inte det alls det bästa. De åkte ju ner från Serie A den här säsongen tror jag, eller förra då. Ja, det är ett lag som, det ser alltid intressant att göra en serie med Pescara. Men vi får se, jag menar, det kommer komma ett lag sen som jag tycker om ännu mer. Men det här är ett bra alternativ, så varför inte? Rätt fin logga, rätt fina ställ också dessutom. Får vi inte glömma bort, så att, ja, ett lag som mycket möjligt kan det bli. Sen kommer vi då till det laget som jag är mest inne på. Här har vi ett Serie B-lag. Laget är Palermo. 12 miljoner i budget. Bara den grejen säger rätt mycket om detta laget. Det är ett nedflyttat lag. På riktigt kom de upp, eller de håller på att gå upp. De kommer göra det, jag tror de är säkra nu. Så det är ett intressant lag. De har ett riktigt bra lag också, trots att det är Serie B. Dessutom en lite rolig sak faktiskt är att jag har deras bortaställ tror jag, här hemma. Jag köpte det när jag var i Italien en gång. Så det är riktigt nice. Så Palermo, det hade jag velat. Det har varit skitkul. Troligt lag, rätt snygga ställe också. De har ju, jag tror det är rosa hemmaställe. Sen har de vitrosa på bortastället. Så det, ja men det är ett nice lag. Så ja, jag hoppas att ni verkligen tar detta faktiskt. Sen kommer vi till det sista laget av alla alternativen och det är Derby County i Championship i England, den andra ligan där. En budget på 3 250 000 euro. Budgeten är inte den bästa. Jag personligen vill bort från England. Men jag valde att ta med ett laget ändå. Jag vet att det har varit massa kommentarer om att jag ska välja Valencia. Och Valencia, det är ett intressant lag. Visst, de är inte jättevassa just nu, men de har fortfarande ett riktigt bra lag. Och jag ser det svårt att liksom förbättra det laget mycket mer. Alltså visst, jag kan förbättra dem och bli topplag i La Liga. Men det är inte det jag ser fram emot mest, utan jag vill få upp ett lag från en sämre division och därifrån komma uppåt i seriesystemet och uppåt mot Champions League-platser och ja, en ligavinst möjligtvis. Så att det är väl det jag är mest intresserad av. Så att jag hoppas inte att ni vill ha Derby County, för att det är ju, ja det är England och jag vill helst bort från England. Men som sagt, välj vilket lag ni vill. Vi kommer göra så här, vi skriver vilket lag vi vill i kommentarerna. För då räknar jag det där istället. För om man har på sån här grej som jag haft innan, så kan det lätt bli att man spammar och då kan det lätt bli att man kan välja ett lag och liksom det lag kan dra ifrån rätt rejält. Det hände faktiskt förra gången med Sverige. Det var därför jag inte tog dem i slutet. Så att skriv i kommentarerna vilket lag ni vill se. Jag bara tipsar er, Palermo. Men hoppas ni gillar den här videon. Vi får se när nästa kommer, så håller ni det gött.
Hej då!